13 och 77. En sten som kastas rakt upp med hastigheten 15 meter per sekund minskar sin hastighet vid meter per sekund. Linjärt enligt den här modellen då. V av t är lika med 15 minus 9,8 t. Där t är tiden i sekunder. Så vi räknar och tolkar v. V av 75, 0,75. Vilken fråga kan besvaras med hjälp av lösningen till ekvationen V av t är lika med 0? Ange och tolka funktionens k-värde. Ska vi titta på det? Det är bara räkna. Det betyder att ni har tiden som är 0,75 sekunder. Så skriver jag här. V av 0,75 är lika med 15 minus 9,8 multiplicerar 0,75. Och jag ska räkna med miniräknaren. Jag pausar och ni pausar också. Och har vi vad fick jag? 7,65. 7,65 i en bok ser det ungefär 7,7. Alltså meter per sekund vi pratar här. Både här. Meter per sekund. Så hastigheten i den. När den har gått 0,75 sekunder. Så den har sjunkit redan. Ja. Till 7,7 meter per sekund. Och vilken fråga kan besvaras med hjälp av lösningen till ekvation V av t är lika med 0. Så det betyder den här hela är 0. Så jag skriver det och sen vi ska titta. Så B, 0 är lika med 15 minus 9,8 t. Så man tittar på den ekvationen som jag har gjort. Vilken tid? Det finns en viss tid att den stenen kommer att stanna i luften. En liten stund i alla fall. Det är det som betyder det. Alltså vilken tid är det när den stenen har ingen hastighet. Alltså den har stannat i luften. Och då är det den som efterfrågan i B. Och C, ange och tolka funktionens k-värde. Alltså k-värde är negativ 0,8. Det betyder att den minskar hastigheten. 9,8 meter per sekund. Per sekund. Alltså varje gång en sekund går så minskar redan 9,8. Så det går snabbt faktiskt. Med tanke på, det är lite fysik i den här med tanke på gravitationen. Gravitationen. Kraften så det går fort. Och minska hastigheten på en sten som ni har kastat rakt upp i luften.